I wanna love you, but I'm better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna kiss you, but I want it too much. I wanna... Är du rolig, Lennart? Nej, men jag blev sjuk och så var jag okej. Nu förstår inte jag vad du säger, Lennart. Han säger, jag blev sjuk också, för det vädret där är någonting att köa. Gå och fäska. Jag får lov det. Ja. Mm. Jag fattar fortfarande inte vad du säger. Det är så konstigt.